Om du köper riktigt billiga coins och säkra och snabba coins, går du jättegärna på fifacoinsdeal.com och har rabattkoden BOYSFIFA för 5% discount on your coins. Enjoy the video. Hej allihopa, BOYSFIFA och välkomna till en ny video på YouTube. Idag har det hänt någonting helt sjukt. Alltså som ni ser på titeln, jag har fått en Team of the Year i 15 kvack och jag öppnade 15 kvack för 300k och alltså ni kan inte fatta det här alltså. Eller jag kan inte fatta det här, ni kanske kan fatta det, men alltså nej, det här är helt sjukt va? Hur händer det här? Jag fick David Luiz ett pack och det var inte med på. Vad är den bästa spelaren ni har fått? Och jag vill gärna veta det. Och hur skulle ni reagera om ni fick David Luiz? Och tycker ni det är bra eller tycker ni det är dåligt av någon anledning? I så fall skriv vad ni tycker det är dåligt med det. Men alltså jag har fått David Luiz, jag kan fortfarande inte fatta det. Vad ska man säga mer? Alltså den här David Luiz. Jag håller på att svimma just nu. Synd att inte andra spelar in lagre reaktioner. Det hade varit så mycket bättre. Men nu tyvärr satt jag i Skype samtidigt. Så jag tänkte inte på att jag skulle kunna få en team of the year. Jag öppnade bara för 300k. Men ändå, alltså. Det här är helt sjukt. Ja. Nej, vi får synas nästa gång. Boys FIFA out. Och take care. Jag har fått en team of the year. En av de första i FIFA communityt. Jag tror jag kan vara en av de första i svenska communityt. Men vilka har ni bästa ni har fått i pack? Och så syns vi i nästa video. Hej då.